typ göra såna där propp. TV. Idag så ska vi köra en liten Q&A. För jag har fått massa frågor på min Instagram. Så jag kommer besvara på alla frågor. Nu kör vi. Okej, nu ska vi besvara på alla frågor. Ja, det första frågan är: vad ska du göra i sommar? Jo, jag håller på att renovera hela köket nu. Måla om alla väggar. Jag köper nya möbler. Så hela här månaden, alltså, det kommer nog bara gå jättesnabbt förbi. För alltså, vi måste vara här hemma i Sverige, Stockholm, och bara besöka vårt hus hela tiden. För nu bor vi inte där för att man ska bo någon annanstans, men de håller på att renovera. Så det är jättestökigt och kaos hos oss nu. Och, men efter den månaden så kommer typ min pappas släkt, jag vet inte. Och då kommer vi till det, vi har kul och bara umgås och typ åka typ Örebro eller något sånt. Bara vara i Vattenland eller något sånt. Och den sista veckan så kommer min familj åka utomlands. Så det ska bli superkul. Okej, nästa fråga jag ska besvara är: vad är vår favoritfilm? Jo, det är faktiskt... alltså jag kollar inte så mycket på film längre. Jag kollar mer på YouTube. Men när jag var barn så kollade jag mest på Spider-Man. Alltså jag älskar Spider-Man. Jag tycker fortfarande det är superroligt. När man gör så här. Ja, vi tar Spiderman där. Okej, den tredje frågan, det är favoritgodis. Det är sån här, det är typ Loco Luck. Jag vet inte om jag uttalar det, men här får ni sin bild på min favoritgodis. Jag vet inte vad det heter ens, men det är supergott. Okej, nu låter det lite i bakgrunden, men störs inte av det. Jag tycker jag ska ha lite bakgrundsmusik. Ja, nu blir det bättre, men ja. Den fjärde frågan är favoritglass. Det är den nya GB-glassen. Jag vet inte det, Oreo-glassen. Ja, den är ganska god. Jag tycker typ om alla glassar. Ja, jag vet inte. Vi tar den, vi säger så. Och den sista frågan för idag, det är din favoritmat. Jo, jag tror faktiskt att vi tar en pizza. Det ska vara ananas, curry, kyckling, pizza. Läckert. Tack för att du kollade på videon och glöm inte bort att lämna en like. För då blir jag glad. Hoppas du gillar den här pratstundsvideon. För det var ganska länge sedan jag bara satt här och bara pratade med dig. Men vi ses som vanligt nästa vecka. Och nästa vecka, då kommer det komma en setup-video. Allt från redigering till kamerautrustning. Men tack och hej, leverpastej. Hej då!